Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen var det inte påska! Vad är det fel på den årgången inte? Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen var det inte påska! Och det var inte sant, för det var inte sant! Och det är den enda som är fasta. Rappadadara, skvätt, skvätt. Så. Jaha, då sätter vi igång själva provsmakningen då. Och där skjuter jag i vanlig. Ja, men jag har, mina smaklökar är bättre utvecklade än dina. Ut med den, sätt den på syltan. Då ska vi se. Ett glas av det här och de kommer tro på tomten, fassa. Kan jag få en liten skvätt bara, va? Ut med dig nu. Ja, men jag kan väl inte få blöta smaklöken, va? Nej, det sköter jag nu. Ja, men kan jag inte få ta... Nej, det blir inga... Vad håller du på med? Vad är det frågan om? Gå ut med dig i köket och sätt... Vi har ju massor kvar att göra. Och så glöm inte kvar gummihandskarna i kalkonen som du gjorde förra året.